Är du ställd då? Shit, jag överlevde. Det där är helt jävla omöjligt. Ja, där är du. GG. Jag heter dig. Cyber Snail Squad. Best ridklubb ever. Ja, yeah. Jag ska få namnet i alla fall. Nu gör jag glida. Va? Jag ska glida den till. Glida. Åtta. Nej, men alltså. Ja, och jag kan visa en stjärna. Nej, jag tänkte glida. Ja, men glid! Du gled inte till redan podden. Ja, nu. Nu ska jag glida. Okej, ja. Gled du? Så, du står ju där nere. Ja. Vänta, vänta. Åh, jag kommer där, jag kommer där. Ja, jag dog. Det är något mer vackert. Micke, okay. Vi börjar om från början. Så, teleportera dig. Okej? Okay. Teleportera dig. Ja. Och sen så försöker vi hitta den här stjärnan och sen så lägger vi av, tycker jag. Vi ska hitta stjärnan. Där är du. Mm. Och där är du. Du har fortfarande ingen hit. Nej, det är inte. Nej, men nej, nu kommer du och nu tar resten alltså. Jag hatar det där djuret. Jag har lida på kon. Now you see me, how you doing? Vid julen får du rida på en ren. Du får längta till det där. Jag är inte så långt kvar. Jag vet inte vad min häst är. Nej, jag vet inte vart du har din häst. Alltså, helt ärligt. Alltså. Du tog ditchen. Nej, Micke. Hitåt. Ja, kan schysst att trappan funkar. Kom nu! Nu ska vi hitta stjärnan. Kom nu! Nu ska vi lägga Super Mario i hästspelet. Svarta inte ner Super Marios namn i hästspelet. Okej, ja. Fallen stjärna från... Himlavall. Jag kommer inte ihåg storyn för det här spelet. Nej, nu ska vi höger. Kom nu. Tappa inte bort mig nu. Jag ser dig. Jag ser dig. Så, och så kommer du.